Då står jag här med pannlampa på huvudet och en lampa på bössan också i fullt dagsljus. Och det är för att jag tänkte jag skulle prata lite grann om vilka lampor jag använder under eftersök. Och eftersök har ju en tendens att ske under dygnets mörka timmar av någon anledning. Så det är riktigt viktigt att ha bra lampor, tycker jag. Och det jag har använt under den här säsongen, det är en Miele pannlampa och en, på bössan har jag en Mactronic-lampa. Tar vi då Miele-lampan så är det ett fantastiskt bra ljus i den. Det är ingen billig lampa, är det inte, men jag har andra pannlampor som faktiskt kostar nästan dubbelt så mycket som har sämre ljus. Så man får mycket ljus för pengarna. Det andra kravet man ska ställa på en pannlampa, tycker jag, det är att den är vidvinklig i ljuset. Att den lyser inte bara i en stråle framåt utan så vidvinkligt som möjligt så jag har koll på mina omgivningar. Och framförallt på marken framför mig där jag letar blod när jag går efter hunden för att få kvitto på att vi är rätt. Va? Och sen måste den vara robust. Alltså riktigt robusta grejer för att man tappar, man slår emot grenar och det far av och så vidare. Och är inte kablar och sånt ordentligt fastsatta så kommer det gå sönder ganska snabbt. Va? Sen är det batteritiden och på den här Miele-lampan så har jag två stycken batterier. Rejäla batterier som gör att jag kan klara mig hela natten. Då. Och sen kan jag naturligtvis reglera ljuset på den då, så att jag inte behöver köra på full styrka hela tiden. Stoppar ner batteriet i min eftersöksjacka på insidan och sedan så får jag kabeln så att den exponeras så lite som möjligt. Och det är ju för att annars kommer jag fastna i grenar och den kommer slitas av och så vidare när man kryper omkring i skogen. Va? När det gäller vapnet, man då kommer i en eftersöks- eller avfångningssituation rättare sagt, så och det är mörkt ute, så måste jag måste i alla fall ha en lampa på vapnet också. Och det är av den anledningen att när jag går upp och gör en anläggning så vinklar jag ut huvudet så att pannlampan lyser ut till höger. Lyser alltså inte på målet. Och skulle jag vinkla in huvudet i en onaturlig ställning, då kommer nästa bekymmer. Det är att då lyser den rätt in i optiska riktmedel, som i det här fallet är en traditionell NRO. Då. Så den har jag plockat av. Just när det är mörkt ute, annars har jag den på naturligtvis. Och då skjuter jag istället med det här lilla fiberoptiska kornet som sitter på ljuddämparen då. Och där, som ni ser, är inget siktesblad här. Och det behöver jag inte heller, för vi pratar ganska korta håll normalt sett. Alltså, det är från någon meter upp till kanske 20-30. Och då har jag inga problem att skjuta, som man skjuter med en hagelbössa med bara ett korn helt enkelt. Jag är väldigt smart fäste på den här stålondämparen, så jag kan fästa lampan direkt i där. En annan detalj som jag tycker är bra, det är att på en del eftersökslampor så är det en kabel upp och så sätter man så man kan tända och släcka med tummen på detta viset. Men har man en sån kabel, ja, det är ytterligare en grej som kan fastna i grenar och slita sig sönder och så vidare. Så jag vill bara ha ett av och ett på. Och inte massa mellanlägen där du håller på att blixtra och blinka och ha sig och hel och halvljus och så vidare. Utan det är av och på full styrka. Och trots att den är så liten, den här Mactronic-lampan, så ger den ett fullt tillräckligt ljus för att skjuta alla situationer jag har hamnat i alla fall. Okej, det var allt från den här gången.